Hur kommer naturen se ut här i framtiden i Sverige med klimatförändringarna? Allt tyder ju på att 2023 kommer att bli det varmaste året sedan temperaturerna började mätas. Och det kommer självklart påverka vad som kommer att växa här. Välkommen hit Henrik Sjöman. Tack så mycket. Du är docent och landskapsingenjör med inriktning på stadsträarter och dess användning. Jajamän, stämmer bra. Och intendent vid Botaniska trädgården i Göteborg. Ställde bra det. Ja, du, om, om vi blickar 150 år mm. fram i tiden, nu vi, hur ser det ut i Sverige? då? Kommer vi känna igen alla träd som står och växer i våra skogar? Ja, men landskapet kommer definitivt förändras. Vi ser det redan nu att uh, de här uh, frodiga lövskogarna i södra Sverige drar sig norrut blir mer framgångsrika genom att växtsäsongen blivit längre och lite varmare, vilket gynnar dem. Uh, tyvärr så kommer vi också se se vissa arter som är frekvent förekommande landskaper i landskapet, kanske försvinner eller inte vara i de nummer som vi ser idag på grund av att vi, om inte, Det är inte om, utan mer när, olika typer av sjukdomar och skadeangrepp tar sig upp hit mm. till norra Europa och kommer angripa många av våra vanligaste eh, träd. vi har i naturen. Så ja, om 150 år så har vi nog ett rätt så förändrat eh, utseende. hur vårt landskap ser ut. Ja, om man då tar en, en, en väldigt välkänd, nästan svensk symbol, björken, mm. hur länge kommer den? finnas kvar här? Den kommer finnas kvar, men den kanske reduceras till svalare klimat rör sig norrut och i södra Sverige så kanske närmare är mer i de här fuktiga flodgångarna, fuktiga marker men som vi ser den idag, till och med på lite steniga marker kommer det få allt tuffare att kunna existera när vi får sådana här somrar som 2018. Som ja, vad hände då? Ja, vi hade ju då en, en väldigt tydlig liksom påminnelse om att det här är det, det vi kommer få uppleva allt oftare. Vi hade en extremt varm och lång, varm och torr sommar. Vilket gjorde att många trädarter liksom till och med slogs ut med, fick börja om nästa år. Till och med träd som gick och dog ute i våra skogar. Så att det liksom är en påminnelse om att saker och ting kommer sättas på sin spets. Absolut. Mm. Och det är det här ditt jobb kommer in. Mm. Du åker runt i världen för att scouta de trädarter som vi redan nu skulle kunna då plantera i Sverige för att möta de här förändringarna? Ja, man kan säga att det är två olika spår som vi kör. Dels försöker vi uppgradera vårt svenska arter. Genom att vi I södra Sverige kanske vi inte kan odla vår svenska avenbok, men den rumänska avenboken, samma art, fast en, en, en genetisk typ av avenbok som har anammat, liksom, kan hantera mycket varmare och talare klimat. Så det är ett spår att liksom, försöka uppgradera det material som vi har som är mer pålitligt i det här nya klimatet. Sen är det också att titta efter nya arter som vi ska kunna använda, till exempel i urbana miljöer, som naturligt har utvecklat evolutionärt tuffhet och en tolerans för de här tuffa lägena. Ja, du har jag hittat, tagit med dig några exempel mm. på mer uthålliga arter. Vad har vi här? Det här är ju i södra Azerbaijan på gränsen. Här står vi och balanserar på gränsen till Iran. här, De här fantastiska kaspiska bergskogarna. Det här har vi då liksom hittat genom olika modelleringar. Eh, torg fast om hundra år. <laughs> eller Götaplatsen om hundra år. Så det är lite så här vi försöker hitta de här platserna. Och här är ett sånt område, de kaspiska bergskogarna, på ungefär 1600 meter över havet. Kalla vintrar, långa vintrar. Men somrarna är betydligt varmare och längre än vad vi kanske haft i Sverige tidigare, men det är också, i stadsmiljö så har vi redan idag ett varmare mikroklimat och i ett framtida klimat så kommer klimatet bli ännu varmare och växtsäsongen kommer bli mycket längre. Vad är det här för art? Det här ark? är då papegojträd, persica som det heter på latin. Och Det här är höstfärger, så ni kan ju tänka er liksom att vi byter ut körsbären mot de här i Kungsträdgården, liksom, med de här fantastiska höstfärgerna. Ja. Där kände jag att det var några som reagerade. Ja, Ta inte nej, bort nej, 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 absolut inte. Men vi bara... kanske måste det? eller? Ja, åh, Det beror på. Vi kan jobba med växtbäddar, dagvattenhantering, vi får in fukt och så vidare. Men i vissa av de här riktigt gjorda stadsmiljöerna på torgen, på vissa gator där det inte går, men körsbär har inte mm. den kapaciteten. Ja, då kan vi få in faktiskt träd som ändå kan vara vackra, ge de här ekosystemtjänsterna den här upplevelsen, den här platsidentiteten. Men till och med gynnas av det här nya klimatet då blir de här vackra betydelsefulla träden. Ja. Du har också en kastanjebladig ek som, som ni har hittat. Var ja. växer den här någonstans? Det är också precis där, eh, i samma skogar där i Azerbaijan, och växer också i Kaukas. Men det är också en av de här arterna som vi har samlat in och som vi eh, utvärderar och som har preliminärt visat på en väldigt hög kapacitet att ja, bokstavligen hålla käften. För det är det, det handlar om, att kunna köpa sig tid när de här 2018 somrarna kommer. Och här är ju arter som över tiotusentals år har haft sådana somrar, lärt sig hantera det, lärt sig att gynnas av de här förhållandena. Och det är de vi är ute efter, som är, faktiskt kan få en framgångsrik utveckling. Vad händer om vi inte, har, om vi inte gör det här arbetet nu? Ja, då... då, då då kan vi inte ha träd som kan leverera de här viktiga, till och med avgörande ekosystemtjänsterna i urbana miljöer. Om man tittar in i framtiden så kommer vi inte bara gynnas av träden, vi kommer att vara beroende av träden. Hur då? För att kunna med, till exempel. Sommartid, sänka temperaturen. En träddunge i en parkmiljö kan sänka temperaturen, alltså den upplevda temperaturen som vi upplever som människor, med 20 grader. Bara så. Och Vintertid så kan de reglera vindar vilket gör att vi inte får kalla stadsmiljöer vilket gör att vi inte behöver värma upp våra hus. Dagvattenhantering att kunna ska, skapa resiliens mot kraftiga skyfall och översvämningar. Rekreativa saker, våra, hur vi mår i våra stadsmiljöer men också biologisk mångfald. Så det, det är liksom en icke-fråga. Mm. Du är ju ute runt mm. om i världen och försöker samla in fröer och, ja. och plantor och så vidare. Vad är, är det här någonstans? Det här är i ett ställe som vi bara var för några månader sedan. Det här är östra Rumänien. Vi kan titta på horisonten. Där borta har vi Moldavien. Så det är mitt ute på den här enorma steppen Och här hittar vi då våra svenska trädarter, fast på ett helt annat klimat. Så här kan vi då hitta till exempel vanlig ek, avenbok, lind. Eh, bok och så vidare, fast de är rustade för ett betydligt varmare klimat. Mm. Och ska vi uppgradera, vill vi ha bok, vill vi ha vår svenska ek med all de, de biologiska mångfald som är kopplade till det, ja, då måste vi uppgradera kapaciteten att kunna hantera mm. ett framtida klimat. Och de fixar inte det själva då under, med evolutionen så att säga, träden? Absolut, men den här klimatförändringen som vi ser och upplever nu, den går så fort. Och träd är långlivade organismer så trädens förmåga att snabbt liksom anpassa sig till det här nya klimatet förändras lite för snabbt för att arten, i alla fall träd, ska kunna anpassa sig och då får vi helt plöts helt enkelt hjälpa till att försöka skapa någon resiliens. Här. Det verkar inte helt ofarligt heller det alltså, som du är ute på här. Det här är en kompostutsorfar. Ja, det här är en rätt hysterisk berättelse. Det, här, det var jag och Pat som vandrade IS, i Sierra Nevada bergen och då gick vi liksom en, hel, en hel dag från bilar. helt ensamma skogen satte upp ett tält. Och det här är Sex på morgonen så börjar vi höra någonting utanför tältet. Så där drar man upp dragkedjan och tittar ut, så står den här. Oh, det här fyr. är liksom bara en och en och halv meter från tältet. Så jag tänkte liksom, jag tar en bild här så i alla fall barnen och familjen vet vad som hände pappa här. Ja, vi får se någon till bild här för att lugna ner lite ja. efter den berättelsen. Ja, det här är en fantastisk resa när vi hade gjort en lång studieresa i Japan. Från södra Japan ända upp till norra Japan för att studera växters utveckling och olika klimat. Och sen var vi tvungna också att åka till de här vulkaniska ryska öarna norr om Japan. Och det här är ute på Kurilerna där man går i de här bambusnåren, man går i bambu upp till hakan. Och efter ett tag så blir det jobbigt att gå i de här bambusnåren så då börjar man gå i bäckar och flodavgångar och så blir man påkörd av stora laxar och björnar och sånt. Jag måste bara visa den sista bilden här. En rhododendronskog, är det här någonting som man kommer kunna se i Sverige tror du? Nej, då, det kommer vi inte att se. Men det här är liksom, det vi gör också på Göteborgs botaniska trädgård, det är att vi är med i internationella samarbete för att studera naturliga skogsmiljöer som behöver bevaras för, ja, vi, vi kan inte förlora de här viktiga ekosystemen. Och det här är ett sånt projekt som vi jobbar i Himalaya, men och där vi fick uppleva de här fantastiska alltså -stora, som stora ja, är alldeles fantastiskt. Ja, tack så hemskt mycket för att du kom hit och berättade. Och ja, det, det känns Man vill önska er väldigt mycket lycka till med arbetet, så vi får bibehålla våra träd. Absolut, det måste vi ha. Mer träd till folket! Mer träd till folket. <laughs> tack så mycket! Tack själv.